välda. Regeringen erbjuder 50 000 dollar i belöning till den som lyckas frakta posten från Sacramento till Sankt Josef på mindre än 10 dagar. Vid ett misslyckande tillfaller belöningen järnvägsbolaget för finansiering av utbyggnaden av järnvägen västerut. Säg inte att den utmaningen frestar dig, William. Från William Russell i Sankt Josef till senaten i Washington. Jag har beslutat att öppna en ponyexpress mellan Sacramento och Sankt Josef. Avresa från Sacramento den 3 april 1860 undertecknat V.H. Russell. Belöningen måste tillfalla järnvägsbolag. All konkurrens måste med alla medel förhindras. Med alla tänkbara medel. Ted Ballast, Stins i Sacramento. Ni har fria händer. Räkna med mig, herr direktör. Ponyexpressen, Sacramento. Vi blir vida berömda, Imelda. Jag tror visst att Blixten träffade Ponyexpressen. Det här företaget var inte längre än ett blixtnedslag. Nu räcker det! Bananskalet i min trappa, vagnaxeln förstörd på min kärra och nu hela kontoret gått upp i rök. Men jag vet vem som gjorde det. Jag har bevis. Ni lämnade ett visitkort. Det är förtal. Det är förtal. Kärra och fjäder. Ett bättre önskemål kan jag inte tänka mig. 12:37, slutstation. Det är här du ska gå av, Cowboy. Vem har beställt kärra och fjäder? De där två. Får ni käka fågelfrö, pojkar? Mitt namn är V.H. Russell från Ponyexpressen. Hur kan jag tacka er? Lucky Luke Cowboy till er tjänst. Har ni problem? Ja, jag vill mellan Sacramento och Sankt Josef upprätta en förbindelse som tar mindre än 10 dagar med min Ponyexpress. Men järnvägsbolaget vill själva ha regeringens belöning. På mindre än 10 dagar? Det blir inte lätt. Titta! Ryttarna rider dag och natt, avlöser varann och byter hästar varje 20 kilometer. Då är ni väl många? Nej, för ögonblicket är det bara ni och jag. Varför jag? Annars så blir det första gången som ni inte lever upp till ett rykte. Okej, Russell, jag ställer upp. Vi måste bygga upp kontoret igen och anställa lite folk. Jag har tryckt upp platsannonser. Läs det här. Ja, ni vet åtminstone vad det är ni vill. Sökes unga, smala män. Högst 18 år. Duktiga ryttare. Helst utan familj. Beredda att riskera sina liv. $25 i veckan. Spänning och äventyr garanteras. Vill de ha krig? Ska de få det? Från stationen i Sacramento till järnvägsbolagets styrelse. Skicka genast smala ynglingar under 18 år. Meriterade ryttare undertecknat Ballast. Kul att vi har direktförbindelse. Och nästa. Oj, oj, dum. Jag glömde att tömma fickorna. Och nästa. Var är kontraktet? Vad skriver jag på? Ni glömde visst åldersgränsen, farfar. Vad menar du med det? Benjamin? Jag har ju sagt att maten är klar. Mor lilla. Hur som helst, han är inte föräldralös. Innan ni får anställning måste ni visa era ridkunskaper. Ska det här föreställa en häst? Jag vet inte, så kommer ångrar sig grabben. Beredd, Pat Carson. Färdiga. Gå! Ska det här föreställa ryttare? 1,2 sekunder. Utesluten. Mark Smith. Var till kusen. Färdiga. Gå! En sekund prick. Utesluten. Jag förbättrar min tid.
Johnny Cliff, färdiga. Gå! Lugnare, Jolly. Ja, lite så dum. Wild Bill, Johnny Cliff, Johnny Fry, Nick Wilson och William Cody. Här har ni era kontrakt. Jag har lagt till en sak i kontraktet. Alkohol, svordomar, allt spel och slagsmål är förbjudet. Och nu till baren, här ska firas. Jag ska bara ge Jolly hans havre så kommer jag. Vi är cowboys ut i Westerns Pony Express. Prärjens bästa ryttare från öst till väst. Utan stopp, ut i full galopp. Vi lever på prärjen och på vår häst. Sexan går för den helst. Skål för Ponyexpressen! Som är snabb som vinden och punktlig som klockan. Jag som trodde barnen jag var förbjudna på baren. När ni tömt den lilla nappflaskan, glöm inte lilla rapen. Kom ihåg kontraktet, inga slagsmål. Hörde ni grabbar, lilla mamsingen sa nej. Jag kräver att ni ber Madame Russell om ursäkt. Visst att du är man, töm flaskan. Men William, du måste vara ett föredöme för dina mannar. Inte ett steg ballast. Bill, servera stinsen en flaska mjölk. Se så, botten upp. Och sy säng, lilla bebin. Du får leka med tågen imorgon. En toppenaffär köper de mustangerna. De är fortfarande vilda. Kommer det ta tid att få någon hyfs på dem? Men det är bara 4 veckor kvar till start. Jag kontaktar en specialist. Jolly, du har 8 dagar på dig för att lära blåbären yrket. Tekniken hinner vi nog med, men hur gör jag egentligen? Men av dem blir värre. Hästarna är klara. Men nu är det grabbarnas tur. Tror ni att de tappar modet snart? Ponyexpressens mammar måste kunna uthärda extrema temperaturer. Ni tror inte de tappar modet snart? Din tur, William! Vill de ha krig så ska de få det. Fem minuter, det räcker. Han kan ta upp huvudet. Och nu finalen. Imorgon träning till häst. Lägger tidigt, ni måste vara i form. Nu ska vi sjunga en liten vaggvisa för dem. Se till att de slutar, männen kan inte sova. Vi hämtar fler kuddar. Övning nummer 1. Överlämning av post. Lucky Luke! Titta vad sångarna glömde kvar här. Jaså, en poncho med fickor. Imelda, du är genial. Pröva med den här, Johnny.
det fungerar! Övning nummer två, hästavlösning. Sadeljorden har saboterats. Jep, och med en biljettstämplare från järnvägen. Jag vill prata med dig, Ballast. För klagomål, var vänlig fyll i detta formulär som jag inte kan registrera förrän klockan 14. Vårt kontor stänger klockan 12. Tänk vad tiden går. Om igen, ett råd, Ballast. Sluta med era sabotage eller så får ni med mig att göra. Håll er i skinnet. Jag är alltid redo, det kan ni lita på. Åh, min månadsranson av biljetter åt pipan. Jag åker till St. Josef och förbereder Ponyexpressens ankomst. Luke, jag vill att ni tar och rider den första sträckan i detta historiska företag. Räkna med mig, Russell. Skicka ett brev till väst med vår Ponyexpress. Ponyexpressen ger sig iväg om 2 veckor. Vi har en man på plats, men för att vara säkra på att de förlorar måste vi gilla fällor längs hela vägen. Akta, det är glasögon. Ni kan vara lugn, jag stämplar ömtåligt. Det är färska ägg till min svärdotter, inte ömtåligt. Min fästman kan inte läsa, kan ni framföra ett meddelande? Japp. Hälsningar till John Allison från Cynthia. Ja, jag är mycket stolt över att få trycka en legends hand. Klockan är 12, herr Barnes. Det är dags nu. Ballas kommer bli nöjd. Redan. Hur som helst, det funkar. Han kommer! Han kommer! Va? 1, 2. Han är borta. Där är stationen, Jolly. Och nu har vi gjort vårt. Där är han! Han ligger före. Nu är det din tur, Charlie. Mm. Till Don Allison från Cynthia. För brev, tro och hopp. Ponyexpressen sätter av i galopp. Ta hand om Jolly medan jag friskar upp mig i floden. Du måste vara trött i benen. Jag ska pyssla om dig. Äntligen där jag förtjänat. Oh, min älskling. Oh, min darling. Oh, my darling. Kors i taket. Där är livet. Att jag alltid ska vissla när jag är badet. Nu är vi på rätt spår, Jolly. Ska posten hitta hem, bör ni ta järnvägen. Tankar kan flyga, men brev kommer aldrig långt. Du missar visst brevlådan, din skurk. Jag ger mig aldrig, Luke. Vad är det frågan om? Han är mutad av järnvägsbolaget. Jag litar på att ni tar honom till sheriffen. Lita på mig. Jag ska pyssla om honom. Och posten? Jag fixar den. Han fixar den, men det är jag som bär den. Han snarkar så jag kan inte sova. Hur ska man kunna sova när han drar såna där timmerstockar? Alla hästar är stulna. Det var en stin som tog dem. Ballast. Full fart, Jolly, vi fortsätter. Ugg. Vad gör Blek? Han sitter från järnhästen på en riktig häst. Blåjacker skickar vid spanare för att undersöka era jaktmärker innan man skäl dem från er. Biga sköldpaddan gräva upp stridsyxa. Undrar just hur de tar sig ur den där fällan. Nu är vi på indiansk mark, Jolly. Tur att vi har slut i fred. De är på krigsstigen. Fort! Fortare, Jolly! Vi har ingen tid att förlora! Halt det, blårockarna. De kommer alltid i tid. De slår till reträtt. Trumpetsignalen, den fungerar alltid.
Det sista rimmar falskt, cowboy. Miss igen. Men än är inte slut, cowboy. Jag har flera S i rockärmen. Dags för avlösning, Jolly. Jag förstår, vi fortsätter, Jolly. Ett meddelande till mig. Till Lucky Luke, bröderna Dalton har rymt från fängelset. Jag ber er att ta fast dem före allting annat. Undertecknat oläsligt. Helt om, Jolly. Det här fängelset läcker som ett såll. Han gick rakt i fällan. Nu har han inte en chans. Beklagar, men oläslig arbetar inte här. Dessutom har jag inte hört talas om någon rymning. Bröderna Dalton, har de rymt eller inte? Det där ansiktet känner jag alltid igen. Låt oss se efter, Luke. Åh, vad dumt. Jag har hans namn på tungan. Kan ni se själv? Fåglarna är i sin bur. Ha! Jag blir grundlurad. Naturligtvis, killen på den vita renen. Det är jultomten. Vi gick i fällan, Jolly. Nu måste vi ta igen det vi förlorat. Dra på trisser, Lucky Luke, redan. Med hälsningar ifrån Ponyexpressen. Vänta lite, Luke. Mot ballast har du inte en chans. Vakna, Jolly. En hägring. Är du snyggingen från Ponyexpressen? Jep. Okej, flickor. Nu är det fest. Så där har vi inte tid med. Det är fest. Roa er. Musik, flickor. Nu räcker det. Ge mig min hatt. Fort, överraskningen. Han har bråttom. Happy birthday to you. Happy birthday. Vad är det här för en maskerad? En hälsning i all oändlighet från din vän Stinsen. Det här ska ballast få betala. Vad betyder denna krigsmålning, hövding? Jag är ju er vän. Ponyexpressen vill ta våra jaktmarker. Jag är beredd att söka fredspipa och skriva på ett fredsfördrag. Ni talar mer än övertygande, men jag skriver inte under förrän ugglan hoat. Det är första gången jag hör ugglan mitt på dagen. Ponyexpressen kan rida, festen kan börja. Ledsen, men posten väntar inte. Lycklig resa, Lucky Luke. Segern är vår. Här blir han kvar i timmar. Men det är tungt. Underligt. Det är fjärde gången vi passerar samma skylt. Du vinner, Luke. Jag ger mig. Kommer ingen där borta? Allt jag kan se är dammet som yr för vinden i grönskan. Om 15 sekunder har ni förlorat vadet. Ingenting ännu. Bara dammet som yr. 10 sekunder. Ingenting ännu. Endast damm. 5 sekunder. Han är något försenad. Ni har förlorat, Russell. Mitt bolag tar hem $50,000. Och för att fira vår seger så bjuder järnvägsbolaget på en vända i baren. Ja! Jippie! Leve järnvägsbolaget!
Nu ser jag en ryttare närma sig till häst. Hej, Russell. Åh, är det ni, Luke? Här är posten. Men har ni ingenting att säga? För sent, tyvärr. Men vad då för sent? Därför att ni tog 3 dagar, 3 minuter och 15 sekunder. Det får vi se. Var är regeringens representant? I baren med de andra. De firar vårt nederlag. Det är med sorg i hjärtat som jag konstaterar på en Expressens nederlag. Men ska postgången fungera, då behövs... Det är för järnvägsbolaget. Jag är Lucky Luke från Pony Expressen. Här är posten till Sacramento trots sabotören som kommer från järnvägsbolaget. Ledsen här, direktör. Jag misslyckades. Jag tänker inte låta en kofösare förlämpa ett hederligt bolag. Ni har misslyckats, herr Luke. Jag lämnade Sacramento den 3 april klockan 12. Klockan är exakt 6 minuter över 12. Ni har förlorat. Ni glömmer tidsskillnaden mellan Sacramento och St. Joseph. Pony Expressen tog exakt 9 dagar, 22 timmar och 21 minuter på sig. Vad det gällde att tillryggalägga sträckan på mindre än 10 dagar. Saken är klar. Herr Luke har rätt. I regeringens namn förklarar jag att Pony Expressen är den som har vunnit. Men... Fram med kära och fjädra till bluffmakarna. Här är posten. Ägg från fru Gillespie. Glasögon till herr Robinson. Och så ett personligt meddelande till John Allison. Det är jag. Hälsningar från Cynthia. Har du verkligen galopperat i 10 dagar utan vila? Vad jag har gjort kan ingen häst göra om. Ni borde kanske ge en medalj till herr Luke. Utmärkt idé! Lucky Luke! Lucky Luke! There, guys.